Jag tror att man blir lugn. Jag kan känna det när jag kommer hem hit, att det finns ett härligt lugn. Men jag tror inte att man lär sig drivkraft. Jag tror inte man lär sig att man ska hitta en passion eller att man ska upp och upptäcka resten av världen. Jag tror att jag tog med mig en del av min drivkraft från min barndom innan Djurmo. Att vi flyttade runt väldigt mycket under ett par år. Fram till jag var 4 när vi flyttade hit. Min mor har alltid varit den som har liksom trott på mig när jag inte trott på mig själv. Och hon har peppat mig till att bli så mycket jag kan vara. Men jag tror att de stora drömmarna och den starka viljan att göra någonting stort har kommit från farsan. Och när han lämnade då så var det som att en del av mig dog, helt klart. Men jag tror att han lämnade kvar stora drömmar. Jag vet att jag grät och var otroligt förbannad på honom. Jag vet att jag svor att jag aldrig skulle bli som honom. Så jag skulle ta de där drömmarna och fan i mig göra någon skillnad. Här i Djurmo så står en bokhylla, en grön bokhylla med massa självhjälpsböcker där jag gick och plockade alldeles för tidigt. Det blev en nörd i tidiga tonåren redan. De här böckerna kommer att ha en väldigt stor betydelse. Jag har plöjt tusentals och fortsätter att plöja tusentals. Det blev min egen värld på något sätt. Det gav mig en tro på att jag kunde bli den person jag ville vara. Det gav mig en bild av att ens förflutna inte behöver vara ens framtid och att jag kan göra förändringar. Jag var livrädd för att prata inför folk. Så började jag stamma, kommer jag ihåg. Jag kan fortfarande höra de här skratten, för de ekar i huvudet. Liksom. Och det blev på något sätt någon rädsla för det där. Att man ville verkligen inte göra fel inför sina klasskamrater. Och såklart rädsla för tjejerna. De här skoldiskorna. Jag stod och tittade på och tänkte, fan också, det där borde man ha gjort. Det är där någonstans som den rädslan formas. På samma sätt rädslan för att ta kontakt med nya människor. Ett starkt driv för mig har varit att vara en av de där killarna som kunde stå där fram eller som kunde gå fram till tjejerna och fråga om de ville dansa, oavsett vad de svarade. Jag ville lära mig av världseliten inom personlig utveckling. Det ledde mig till slut till att jag ville åka över på en utbildning i USA. Skrev ihop en affärsplan, kommer jag ihåg. 2 sidor var den. Där det stod att jag skulle resa runt, jag skulle föreläsa, jag skulle hjälpa människor. Och jag hade en rubrik på den här affärsplanen. Jag kommer ihåg att jag köpte en ny dressmankostym. Jag skavde i halsen när jag klev in på kontoret. På andra sidan bordet satt Kent Malmström som var företagsrådgivare i sitt stora skägg, kommer jag ihåg, i kavaj. Och så läste han igenom den här affärsplanen som låg mellan oss två. Och så tittade han upp på mig och så sa han, så du vill alltså ha 250 000 kronor för att du ska förändra världen? Så. Ja, sa jag. Jag fick bilden av att mod är som en muskel, som biceps. Att vi alla föds med en biceps, men vissa människor utmanar den och växer och blir starkare, medan andra människor inte använder den alls och så blir den helt värdelös. Och med den synen på livet så blev det helt plötsligt väldigt, väldigt angeläget och viktigt att utmana mig själv på olika sätt. Det har ju gjort att jag idag har helt andra typer av muskler och kan göra saker jag aldrig hade drömt om tidigare. Allt tack för att jag fick en idé att börja utmana mig själv. Jag tänker inte låta det jag har varit definiera mig. Utan jag tänker gå efter det jag ser skulle kunna vara möjligt. Och det är en otroligt stark drivkraft för mig. Jag var på ett frukostmingel som kom fram en äldre man och sa det. Ja, det är kul att du vill väl, Johannes, men det kommer aldrig gå i Borlänge. Jag tränade, jag kommer ihåg att jag gick upp i 5:30 tiden och så mediterade en liten stund först för att komma i rätt tillstånd. Och så hade jag mitt manus skrivet framför mig och
satte på mig min kostym och gick runt i lägenheten först. Jag svabbade golvet, satte upp en lampa som riktades mot ansiktet på mig själv. Gick in i köket, gjorde mig själv nervös. Och så klev jag in och så tränade jag som jag stod framför 15 000 personer i Globen. Jag skulle träna en timme per minut jag skulle köra. Så 45 minuter blev 45 timmar. Och här körde min första egna show, Maximteatern. Fullsatt. 2 månader senare så fyllde jag även Peace and Love-scenen med 1000 pers. Så mannen på frukostminnet hade ju rätt. För det gick inte. Det flög. Platserna vi har varit på har varit viktiga pusselbitar i mitt liv. Det är starka minnen, känslor som har format mig, gjort mig till den jag är. Att jag inte suttit i skolbänken och varit livrädd för att högläsa inför klassen så hade jag nog inte fått idén om att jag skulle fylla arenor och stå på en scen framför tusentals människor. Hade inte farsan lämnat familjen så hade jag inte haft de här stora drömmarna. Och jag hade inte sökt mig till böckerna som gav mig självförtroendet att satsa så stort. Hade jag inte mött människor som tvivlat på mig så hade jag inte jobbat lika hårt för att förverkliga mina drömmar. Och det finns ingenting som får mig att känna mig så levande som att se den känslan väckas i andra människor. Det inspirerar mig till att tänka ännu större och vilja göra ännu mer. För nu vet jag att jag inte behöver låta mina rädslor hindra mig. Jag kan göra det ändå. Och i den här föreläsningssalen så höll jag min första föreläsning. Och det satt en kille på tredje raden som räckte upp handen. Du vill ju förändra världen, Johannes. Ja, säger jag. Du ska veta att du har lyckats, sa han. För du har förändrat min.